prove key in today's win, with its summit lying less than 8 kilometers from the Ja, hej och välkomna ska ni vara till den kanal och idag så kör vi Tour de France och det här avsnitt 10. punches will have a golden opportunity to go on Vi ska försöka and eliminate those riders få who are en så bra fastest in the start som sprint. möjligt. Om de bara låter oss. Men jag kommer ju ingenstans för det är som vanligt. Tackar. 1 minute for the breakaway. It's looking good. Vi får se om jag ens kommer ikapp dem. Jag vaktar. The peloton is riding hard. Gå Stay tillbaka. well placed. Stämmer den. Hoppas i alla fall. Och vi så då. För att få så mycket energi tillbaka. Trevligt, men jag har fått en. Och jag tror att det är flat. Så man åker bara helt rakt. Ja, det är ju tre. Där är ju tredje sista i den här racet. The first climb of the day is in sight for men at the front. Det är bra. The Col de Lec. Nu är det bara att köra upp för här jädra två bergar. King of the mountain sprint in 2 kilometers for the breakaway group. Ja. Time gap stabilized. Nu åker vi neråt. You must constantly try to shelter from the wind so as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Ja, exakt. Men vi åker så fort vi kan över det här krönet. Men vi får se här nu. The gap between the peloton and the escapees is stable. The first intermediate sprint of the day will soon be fought out. The winner will pocket 20 points towards the green jersey. There will be 5, 3, 2 and 1 point to be taken for the first 4 riders at the next King of the Mountains summit. Ja, exakt. The feed zone is in sight for the head of the race. Riders will be able to pick up some nourishment. Hade man varit eller? Som du ser så är jag ju snart död. The breakaway is losing its lead. It's going to be difficult for Det är them. bra. The gap between the peloton and the Nu är det escapees många is treor stable. på en gång. Och nu åker vi neråt. The end of the stage is not far off. Stay awake. It will soon start to move in the peloton. The next 2 difficulties are ranked as third category. Each will thus earn 2 points and 1 point for the first 2 riders of the Jag kommer summit. snart dö. Vad var det jag sa? You're over-revving. Reduce the tempo or you'll pay the Vilken price. overrevving. The breakaway is managing to hold off the peloton. The gap seems to have stabilized. Okay. Come on, guys. You're soon going to have to position yourselves at the front. The final climb is coming up. It's important to be well placed. Där ser ni det här svarta här nere vid mitt namn. Det är 23 lutning. Det är därför jag säger att de områdena är ett hemsike. You'll soon have no more energy for an attack. Så.
Pokar är han som är Only 5 vita. kilometers left for the man in front. Vi tar dem från Vinegård. Så ja. 30 Vem är jag? seconds lead for the head of the race. There's only 1 kilometer to go for the men at the front. They'll have to settle it with a sprint. Our sprinter isn't looking good. He's being left behind. Oh! Det var så nära att jag vann på hårsnåret att jag inte kunde. Ja, men det var ju roligt. Jag är i alla fall inte, jag är sist i vår grupp. Men man måste ju bli bättre. Nästa blir ännu värre. De 200, det räknas som mount. Watch out. You'll soon have no more energy to attack. Kom igen, ni också. They're riding hard behind. This isn't the moment to relax. Alltså jag vet inte vilka jag har med mig. You've got 1 minute 30 over the peloton. It turned out to be a good move. The first climb is classified as second category. 5, 3, 2 and 1 points are up for grabs in the mountains classification. Jag försöker bara hålla. Tappar jag The här? peloton is riding hard. Stay well placed. Hur fan tappar jag här? Jag kommer inte ikapp. Jag kommer inte ikapp. The front of the race is 2 kilometers from the summit. De bör ju dö sakta men säkert. Reduce speed a bit, Ja, tack. otherwise you'll hit the wall. The front runners are 5 kilometers from the first intermediate sprint. They'll share the points towards the green jersey. The first scores 20 points, while the second pockets 17 points. Nu kan det vara bra. Alltså jag kör det. Men His teammates are taking things in hand behind the breakaway. Ja. Det är bra. Nu kommer den här tavlan. You must constantly try to shelter from the wind, so as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Jag har tagit bort hälften av allt. Nu vill jag bara försöka. Här. Nu väntar vi. You are 2 kilometers from the summit. Watch your opponents. Nu börjar vi trampa upp igen. Keep an eye on him. He's the best climber in the Och det är han breakaway. jag är bredvid också. Jag är inte så snabb. Eller?
The gap Nej! isn't changing much. Hade jag inte misskalkylerat det där så hade jag kanske vunnit där. Men nu kommer jag absolut inte And att vinna. already another climb. The Côte de Saint-Antonin. Jag vet, men jag kör bara för att försöka vinna. It's the leader's team that's taking on the chase of the breakaway. Hur går det? Breakaway is increasing its lead over the yellow jersey, but there's no worry as it contains no big guns for the overall Men det här är standing. skitbra. Ska vi så? För då får The jag de gap här with the yellow metrarna. jersey is melting away. The escapees will have difficulties going all the way to the finish. The gap isn't changing much. Nej, men försöker. Den här sista kommer inte jag kunna vinna. And here's the last classified climb before the Col de Turini. There will be 2 and 1 point to be gleaned at the top. Så The breakaway is increasing its lead over det är fortfarande stendrö här. the yellow jersey, but there's no worry as it contains Han tar vi för han är väl bäst, tror jag. no big guns for the overall standings. The leader of the general classification does not necessarily have to attack. Depending on his lead, he can simply follow attacks and counter at the very end of the stage. Men det är han håller på med nu. 1.5 minutes lead for the head of the race over Han the är favourites. fortfarande med. Alltså jag. Men det är för svårt. The race is approaching the foot of the Turini, but before that, we can take in the second intermediate sprint of the stage. Fan är han nu? We're there. Hur långt The är det? first riders Okej. begin the Det är climb of the Col 15 de exakt. Turini, the real decider of the stage. 30 seconds between the breakaway and the yellow jersey. Det vill inte The vara. yellow jersey has just joined up with the lead group. Så 700. Ja. Vilket får jag? Jag får 7. Reduce speed a bit, otherwise you'll hit the wall. Jag börjar få 7 poäng i alla fall. Eller? Along the route. Ja, kan jag få komma förbi här nu utan problem. Tackar! There's a concentrated day of riding ahead of you, lads. It's a short stage, but it's rarely flat. You'll have to be on your guard all the time. Have a good stage. For the moment, any breakaway has drawn a blank. Nobody left on a breakaway. Försöker vinna. Men jag tror inte att det kommer gå. Fokar. Det är de här som är framför mig som kommer vilja ta den här. Och jag håller med, de vill ta det. Nej! Here's the winner of the intermediate sprint. You've got 1 minute 30 over the peloton. It turned out to be a good move. Ja, men det... Det är det här nu. They're riding hard behind. Vem är bäst här? This isn't the
the moment to relax. You should perhaps be waiting for the group Sist, behind. jag kan It will be detta. easier if there are several of you. Ge mig en chans i alla fall. Only the first 4 riders to the top will score points in the mountain standings. Snart uppe. You are 2 kilometers from the summit. Watch your opponents. Jag håller på att förbättra min självkänsla på någonting. Vi väntar tills vi är uppe här då. Eller inte. Han trycker ut mig. Jag gillar inte. Hur ska jag någonsin bli bättre på sånt här? Om du tar det lugnt. A new difficulty is approaching. The Col de Châteauneuf. Here again, there will be 5, 3, 2 and 1 points for the King of the Mountains classification. Ja, nu försöker vi igen, för det här måste jag kunna vinna, eller? Du ser ju hur rakt detta är. Fuck, jag fick inget över. Nej. The breakaway is increasing its lead over the yellow jersey, but there's no worry as it contains no big guns for the overall standings. Här är en tvåa. Reduce speed a bit, otherwise you'll hit the wall. Jag har redan gjort det, va? Jag tyckte på knapp. Vi kör honom. There are just over 50 kilometers left Kör in the right race, on! with the Côte de Pay and the Col. Den här gruppen ska inte We vara can say idag. that the race is entering its closing phase, and if anyone wants to try to blow the race apart, they will be able to go on the attack from now on. Du menar som nu då? The first riders are going over the summit of the Côte de Pay, and will head towards the second intermediate sprint of the stage. Byter till dig. It will be fought out in the village of Saint-Martin-de-Pay. The leader of the general classification does not necessarily have to attack. Depending on his lead, he can simply follow attacks and counter at the very end of the stage. In a few Jag kommer instants, bli it bättre will be i the ascent of the Col d'Aise. It will be climbed via the Mont Vinegrier, a very steep slope with Nu sections försöker de bara over komma ikapp. 15%. Vi 1.5 slåss om minutes en lead to the poäng. head of the race over the favourites. The breakaway is being reeled in. It will be difficult to withstand the return of the yellow jersey. Okay. The breakaway increases its lead on the yellow jersey group. Vilken plats är jag på? 25. 25, 26. Nej. Jo, 25. With the Jag Cipressa ska åka and Poggio över climbs, 200 the kilometer. punchers and their 5 teammates gånger, often ja. try to turn the screw Det här in kommer vara order to en av dem. eliminate the sprinters, whereas the latter hang on desperately in order to take part in the sprint on the Via Roma at the heart of Sanremo. Då är vi i slutet. Och då är vi i slutet. Nu är det bara att cykla på. Cykla!
The time gap with the head of the race is stable. Just nu så bryr jag mig inte om det. Ja, man får skaffa nya lagkamrater nästa år. Nu kan ju jag kan skaffa vem jag vill nu. Vissa i alla fall. Jag kommer inte ihåg vilken plats jag kom 18 plats och jag skaffa bättre klättrare. Bättre heels, bättre sprintare, springare, det är något helt annat. Det är schack vi snackar om då. Och sen finns det vad ska åka på som det här. Jag vet inte vad det heter på engelska, det är därför. Mountain, hill, sprint. Och så kommer jag inte ihåg vad... Kommer inte ihåg vad det sista. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Exakt. Den med bokstavligen jag kommer inte ihåg. Det är redan något 110 kilometer. Så vi åker 30 mil alltså. At the front of the race, it's time to pick up something to eat. Tack. Och det har 20 or so kilometers before the riders are onto roads with a few more slopes. Nu kommer det bli... För de här bergen kommer du inte se vad det är för... Vi kommer bara möta ett berg. På förra spelet, på 22an, då kunde inte du se du kunde se vad berget var. Men du kunde bara inte se hur svårt det var för berget. Hur difficult det var. Men här kan du bokstavligen se. Ja. Och vi ska försöka... Time difference between the peloton and the breakaway is steady. Ja, det är bra. The breakaway is losing ground. Det är också bra. First significant climb of the day for the men in the Nu front. får ni se vad jag menar. Colli del Giovo. 6 inte vad det här är kilometers för on an average slope of Men jag antar att det är 3%. en 3. Eller en 2 känns det som. Jag tror inte att det är en 4. Det här får du ju uthållighet för. The first riders are onto the coast. Another 50 kilometers of flat road. And then the race will enter its final chapter with the sequence of Capi. Yes. Short climbs where the screw can be turned. Vi kommer komma ikapp. Problems for the pure sprinters. It's time for a final feed for the front of the race. A little under 40 kilometers before we reach the first capo. Nu på västra sidan. Vi kommer sluta på östra sidan tror jag. The breakaway is holding off the peloton, but it's going to be difficult. Tror du att du verkligen kan göra det? Så kolla, nu åker vi bara. The riders up front still have something left. They're upping the pace to try to hold out till the end. Ja. Och nu kommer vi fram till de här små bergen. Som kan göra allt. The peloton is riding hard. Stay well placed. Det går ganska enkelt. Here's the second capo. Capo Så enkelt. Och nu är vi kapp med de andra. over 2 kilometers long. Here's the steepest of the 4 capi that the riders will encounter. Capo Berta. The slope averages out at more than 6%. After this, only the Cipresa and Poggio climbs will remain. Here's the foot of the Cipresa, the final capo. It's a climb of almost 6 kilometers, and sometimes riders try their chance from far out. But in recent race history, it's never proven to be decisive for final victory. Fullt. Det händer något här nu. Nu kommer de att sticka! Nu sticker de! Och där dör jag! Har vi någon? Okay, I'll consume a feed. Så. Gör så, hoppa fram. Nu kör vi här då. Kiva kommer ikapp dem.
Och där är vi off! Go on! The sprint is yours! Go on! Give it all you've got! Kom 4 eller 5. Du ser, de är mycket långt bort. Och vem kommer etta? Inte jag i alla fall. He managed to keep enough energy. Och vem skjutsingen är du? Det får vi veta nu. Vilken jävla bra. Från Belgien. Ja, jag kommer på 4:e plats. Det är perfekt. Så. Och fick jag ramla. Ja, resistance, det är bra. Jag går där. Som du ser, cobblestone 2 stycken. Men det får vi ta i nästa lilla avsnitt. Race. Vilken win på det. Hi guys! Men tryck gärna tummen upp. Prenumerera, kommentera så syns vi till att vi tar avsnitt. Ha det bäst nu. Och sköt om er.